Jag minns hur det var för några år sedan. Alltså innan jag och min fru fick barn. Jag vill inte att någonting i våra liv ska förändras. Inte jag heller. Och allt var frid och fucking fröjd. When am I going to get some grandchildren? På kvällarna när vi läste böcker utan bilder. Gravid? Ja, gravid. Kunde njuta ut av tystnaden. Kommer ni ihåg tystnaden? Eller hör! Det är roligt, eller hör! Jag har fått en dotter, jag har fått en tjej. Jag måste skydda henne mot män som mig.